Hej och välkomna tillbaka till en annan video igen då. Det här är en uppdatering på setup-videon vi gjorde för ett bra tag sedan. Och jag tänkte visa vad som är nytt i mitt rum och så vidare. Specs på min dator kommer stå i beskrivningen. Så om ni undrar det är det bara att scrolla ner. Jag har skaffat en till skärm sedan senaste setup-videon. Och den har jag då hängt upp över min andra skärm, eller första skärmen nu. Bara för att kunna se lite mer när jag livestreamar och så vidare. Se chatten och så. Sen här har vi ett skrivbord som David använder när han är och lanar. Så det är här han har sin dator och så. Här är min katt som vill ut. Jag har skaffat en soffa istället för de här fåtöljerna, men jag har fortfarande kvar en av de här för att det är bra att ha ibland. Soffan är också en bäddsoffa så man slipper ha en extra säng när man lanar och så vidare. Där står Davids skrivstol eller kontorstol om man säger. Jag har skaffat en ny säng, inte så intressant kanske va? Ja, det är inte så mycket som är nytt egentligen. Tror jag inte. Ser ut ungefär som vanligt. Ja. Det var inget speciellt med den här men. Vi ses väl i nästa video.